crème ou crème brûlée. Ja, crème, crème ou crème brûlée. Tarek, nu är det tredje... Crème brûlée! Crème brûlée! Tarek, nu är det tredje grannen som har klagat. Nu har du sjungit färdigt, jag ska upp och jobba imorgon. Det finns mikrofoner i Skåne också. En gång till! Det är nog med crème brûlée. Jag vill gärna ge honom en crème brûlée eftersom han tycker så mycket om det. Men vi har ingen grädde. Nej. Nej, så jag ska försöka få den här havremjölken och smaka... grädde. Du som Jesus. Jag vet inte. Du kan få allt det. Nej, det tror jag inte. Helt otroligt. Vi ska se vad vi kan göra med det i alla fall. Klassisk crème brûlée som ju innehåller socker, äggula och vanilj. Och det har vi ju. Det enda som saknas är egentligen huvudingrediensen. Grädde. Från ko. Då. Kogrädde. Inte det här. Havremjölken. Är det liksom en hälsosam crème brûlée? Ja, men... Jag säger inte så. Det går ju ont allt. Det är ont i hela kroppen att säga det. Men vi försöker med den där. Jag är skeptisk. Men är det någon som kan lösa det här så är det han. Om det inte blir gott, då är det fysiskt omöjligt för det här att bli gott. Ja, så. Vi börjar med desserten. Börja med desserten? Vi börjar med desserten. Vi ska inte börja äta den. Aha. Vi ska börja preppa den. Dessutom är det här någonting man kan ta vara på hemma också. Att desserten är oftast det som tar längst tid att laga och sen så behöver den bli kall. Kanske frysas eller något annat. Så oftast är det omvänd ordning. Man börjar laga maten. Okej, så nu... Grundrecept. Ja. Jag brukar ha lite mer än en äggula per deciliter vätska. Det var ju knappt två ens. Åh, vad är det mer? Jag får hämta mer. Han är så väl planerad. What the hell's going on? Det ser så fint ut. Yeah. Och bakom kulisserna så är det bara kaos. Vad tog den vägen? Här är den. Ja, ah, det är du som har gömt den. Jag har gömt den. Ah, snyggt, snyggt. Vad sa du? En ägggula. Per deciliter vätska. Och nu har vi haft en deciliter. Ja, så två. Så för två portioner crème brûlée använder vi alltså 2 deciliter havremjölk, 2 äggulor, 1/2 deciliter socker och så smakar vi av med vanilj. Så. Vi ska försöka att inte ha för mycket skum här nu. Det ska inte vara någon skumboll vi äter. Den ska vara kompakt och fet och läcker. Och vet du vad man borde ha för att den ska vara fet? Grädde. Men jag tror den är klar där. Ta en sked och smaka också. Om du tycker den är lagom söt. Vi ska ju ha socker på toppen också. Socker på toppen. Det här skum, det ska vara skum eller? Nej, det kommer vi ta koll på. Ingen fara. Är den lagom söt? Smakar vanilj? Ja. Är gott? Smaka havre. Havre, ja. Det kanske är en ny trend vi sätter. Det kan vara så. Kommer ni ihåg vart ni hörde det? Vad ska vi döpa den till? Jag vet inte. Vad tycker en Porsche crème brûlée. Porsche crème brûlée. En crème brûlée Porsche. Oh sacre bleu. Sacre bleu, mon dieu. Nej, vet du, jag har kommit på det bästa namnet för en restaurang. Ja. Restaurangsmör. Är det något jag har lärt mig av att tjäna pengar så är det att desto dyrare mat blir, desto mer smör smakar det. Så... Restaurangsmör. Det kommer komma som namnet. Warren Buffett. Oh. Leonardo DiCaprio. Alla. Alla. Och det är dyrt som fan. Ja. 7000 kronor för att hänga upp jackan. Butter restaurant. Oh. Very popular in Sweden. Exactly. Try now before it's fully booked. Så, de här rackarna, de ska in i ugnen. Alltså normalt sett när man läser recept för brûlée, ja, så säger alla vattenbad. Och det enda vattnet är till för, det är för att det här får inte koka. Om det här kokar blir den bubblig och dann och sen är den förstörd. Sure, sure. Men man kan faktiskt baka dem utan vattenbad. Då sänker man temperaturen. Så nu är vi på, jag har satt den på 100 grader? 100. Och den här skyddar från värmen också. Så att vi kommer kanske nå 90. Och då har det inte börjat bubbla. Så då blir den tät och fin. Och nu ska de in i ugnen? Nu ska de in i ugnen. Och här får de stå... Tills de har satt sig liksom. Och vad pratar vi för liksom tidsspann? Ja, men jag skulle gissa att de här kommer stå i en halvtimme ungefär. Okay. Sen går den in i kylen och sen så får den bli kall. Det ska bli spännande det här. Jag har ingen aning om det här kommer smaka. Men det var du som vispade i grytan så jag skyller på dig. Så jag tror du kommer smaka havre. jag hoppas att smaka mer än havre. Ja, tack. Jag har ingen aning hur den här kommer hanteras när den blir varm. För den ska in i ugnen och den ska bakas. Kommer den att dela på sig? Alltså, alla sådana bitar är liksom frågetecken. Och dessutom är det fortfarande havre. Kokt havre smakar fortfarande havregrynsgröt. Det blir inte samma sak. Här är alltså min fullskaliga musikstudio jag har byggt. Ja, men kolla in alltså. Kolla på utsikten. Här kan jag sätta mig ner och bara... Det är ju en riktigt fin, vacker plats att sitta och skapa. Alltså. Det är en våt dröm. Jag förstår inte något program på datorn. Jag kan inte spela piano eller någonting annat.
Men jag älskar det som händer där inne. Det här är väldigt mysigt. Men hur ska du ska rappa nu här? Ska jag rappa? Ja. Ja, men det... Kan du liksom hålla takten? Tack kan man ju hålla, men ord ska ju också komma. Det är det som är problemet. Det är en viktig aspekt. Ja, det är för att, och de får gärna liksom rimma och hänga ihop. Ja, det är ju tre saker som är svåra. Ord kommer ju inte riktigt till mig på det sättet. Nej, precis. Ja, du ska rappa om... Om vad? Hur mycket du älskar crème brûlée. Hur mycket jag älskar crème brûlée? Jaha. Och sen kan du liksom rappa på det. Freestyla på det. Ja, så liksom... Men jag heter Tarik Taylor. Och jag gör bara grejer. Eller vad, eller vad du vill göra. Han är ju skitduktig. Och musik är liksom hans liv. Och så ska jag komma dit och ställa mig och rappa. Det blir inte rap. Ja, men jag kan inte... Det är liksom... Det blir bak, det är ju jättekonstigt. Är du redo? Ja, ja, ja. Mina damer och herrar, Tarik Taylor. 5, 6, 7, 8. Hej, jag heter Tarik Taylor och jag gillar crème brûlée. Hey. Du är inte med mig i köket när jag kokar, den blir sned. Hey. Den kommer ut, den kommer upp, den kommer ner igen. In i ugnen, ut igen och in i munnen på dig nu. Det smakar sött, det smakar varmt, det smakar lite knast. Det smakar upp, det smakar ner, du kommer hit på raster. Du äter min crème brûlée, du kommer få den i huvudet om du säger den är sned. Men nu är det dags att locka upp Anis och soffan med lite sött. Det finns många som gillar råsocker, farinsocker och så vidare. Och alla de här olika sockerarterna, eller sockersorterna, de ger helt olika karaktär. Sådär. Men med vanligt socker så får man en mer så här standard karamellsmak som jag uppskattar väldigt mycket. När sockret börjar verkligen karamelliseras, då är det väldigt kort ifrån karamell till brand. Och då får man det svart. Och svart socker är bittert socker. Riktigt beskt. Inte gott alls. Sådär. Nu ska den bara stå och svalna lite grann. Ja, och så var vi där då till slut med den här havremjölksbrulén. En crème brûlée gjord på havremjölk och med ett sockertäcke. Du vet att allting... Mm-hmm. Som vi har gjort i våra liv har tagit oss till det här ögonblicket. Det är rätt jobbigt. Vi har startat företag tillsammans, öppnat krog, skapat ny nationalsång. Mm. Ja, nu får vi se vad om det var värt det. Vad säger din magkänsla? Alltså, ja, men jag vet inte då. Men vet du vad? Steg nummer ett, det är liksom känna på toppen. Crunch it. Det här har vi. Det här är som det i Kungsträdgården på vintern. När man åker skridskor. Det är så här. Nu knäcker vi. Ja, ja, men kolla. Ja. Alltså det ser ju ut som en crème brûlée. Ja. Ja. Det här är lite crème brûlée möter mannagrynsgröt. I smaken. Ja, men du har rätt. Mm. Alltså den är ju krämig och god, men ja, den saknar bara den här fastheten. Den där feta lyxkänslan. Ja. Då är frågan, vad ska vi döpa den här bad boyen? Jag vet inte. Men en sån. Det är mycket här att jobba med. Jag menar liksom bristen på ingredienser. Just det. Det kan vara liksom en symbol för andra saker man saknar i livet. Och så döper man... Är du beredd? Här kommer han. Jag måste torka sveten lite. Två meter lång. Yes. Hjärtekrossad. Tall, dark and handsome. Kommer han. Tarik Taylor, välkommen åter. Tack så mycket. Blacksmith dessert. Och här har vi då, i brist på diverse ingredienser, ett krossat hjärta. Oh my god. När notan kommer, då står det bara priceless. Ja. Så tar vi allt de har. Hus, bil, hund, jag vet inte. Ja, för fasiken alltså. Jag gav Tarik Taylor de absolut sämsta förutsättningarna. Och Tarik kom, han såg och han segrade. Är du nyfiken på när Tarik besöker fler kök?
Titta på Här är ditt kylskåp måndag till torsdag klockan 7 på kanal 5.